Välkomna in i kylan. Det är första augusti och SHL-laget har idag tagit de första stapplande stegen mot den kommande säsongspremiären. Du tittar på klubben inifrån som idag bjuder på ett snack med Linus Hultström. Linus, medan andra sitter och njuter ute i sommarvärmen, då är du här inne och nöter på. Hur är det att vara igång igen? Det är jätteroligt att komma på is och känna på grejerna lite. Hoppas inte allt för många så första ispasset, för då kommer vi inte sälja några säsongskort i år. Du, är det lite grann känslan av första dagen tillbaka efter sommarlovet en sån här dag? Ja, så är det absolut. Man har gått och vänt, framförallt sista veckan. Man försöker njuta så mycket som möjligt av semestern. De veckorna som vi har haft. Men sista veckan har väl suttit och väntat på att komma hit. Och det är skönt att få första gnugget färdigt. De som följer i sociala kanaler har kunnat se att du har varit här och tränat en del även under semestern. Hur skulle du säga att formen är när du kommer in i den här veckan? Nej, jag tycker det känns bra. Vi har haft en bra sommar. Jag har haft lite kortare än vad de andra grabbarna har haft. Men jag tycker jag har kört bra i sommar och kroppen känns hel och frisk, och det är skönt att kunna starta upp isen så. Det var ingen måndagsångest att komma in här idag? Nej, faktiskt inte. Det är jätteroligt att träffa alla och köra igång. Du, det kommer ju en intensiv vecka här nu. Fystester, de första isträningarna, lagfotografering och sen LHC-dagen på fredag när du får visa upp för fansen för första gången. Hur ska det bli? Det ska bli jätteroligt. Träffa fans och folk runt omkring. Så det är något alla ser fram emot. Det förväntas bli 2 500 in i Stångebro. Att komma ut där på isen, hur tror du det kommer kännas? Jätteroligt. Jag hoppas att under säsongen att det blir mer än 2 500. Men få träffa så pass mycket folk på fredag ska bli jätteroligt.